Roger that. Jag går short. Jaha. Så, då går det långa då. Jag kan stå mitt och kolla. Nej. Jag såg ingen mid. Asså, åh. Vad gör snubben? Var? Fyr? Asså, ingenting. Han är lång. Inne med. Johan. Va? En är lång. Ja, du har bomben. Jaho. Johan, en är lång. Dör. Det är runda. Det är inget kit just så. Kan jag så röra på kåkarna lite. Vad? Dör. Han dör. Herregud. Han är ju pro player. Oh my god! Du skulle sett mitt skott också. 5v2! Neck yourself boys, neck. Fucking neck yourself.